Väg lopp 5, XL Bygg Skellefteås lopp. Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör! Så är då fältet iväg. Här är dagens femte lopp. XL Bygg Skellefteås lopp. Det är galopp från start på nummer 10 Elmer M. Snabbast ut. Det är nummer 2 Storsmäll som också är loppets favorit. Bra start för nummer 9 Farmglittra som är uppe som andra häst. Vi har också galopp på nummer 7 Järvjänta. Men i ledningen alltså loppets favorit nummer 2 Storsmäll som dock släpper ledningen i detta nu till nummer 9 Farmglittra. Tredje häst nummer 3 Risovinni. Fjärde häst hängande i tredje spår det är nummer 8 Slotts Lise med i tät. Striden som femte häst är nummer 6 Kolnäs Ida. Man har där passerat 500 meter och det gör man på 1.40. Då klockat på nummer 9 Farmglittra. 1500 meter kvar till mål. Farmglittra leder. Ryggledaren nummer 2 Storsmäll. Första häst i andra spår nummer 3 Risovinni. Andra häst i andra spår nummer 6 Kolnäs Ida. Nummer 8 Slotts Lise har backats ner nu som tredje häst i andra spår. På väg upp som tredje häst på innan det är nummer 5 Filip. Med 1200 meter kvar till mål. Farmglittra drar fältet. Storsmäll följer med enkelt där bakom. Passering 1000 meter på 1.38,3. Första häst i andra spår. Diskvalificerad häst nummer 10, Elmer M. med Jamma Mikkelman. Första häst i andra spår det är nummer 3, Risovinni. Andra utvändigt, Kolnäs Ida. Kontakt med täten har även nummer 5 Filip som är tredje häst på innern och nummer 8 Slotts Lise. Fältet har nu cirka 750 meter kvar till mål. Ser bekvämt ut där framme för Farmglittra och Robert Charman följer med till synes enkelt där bakom. Loppets favorit nummer 2 Storsmäll och Leif Eriksson. Första häst i andra spår alltjämt. Nummer 3 Risovinni Christian Månsson. Tassar med som andra häst i andra spår gör Kolnäs Ida. Så då är det galopp där framme på ledande Farmglittra. Ny ledare Storsmäll. Första häst i andra spår Risovinni som trycker på och kanske är på väg att överta ledningen in på. In i sista sväng, det gör hon också, utsätts omedelbart av attack av nummer 6 Kolnäs Ida och Tina Edström. På väg in på upploppet, grepp i andra spår för Kolnäs Ida, Tina Edström. Andra häst invändigt är Risovinni, provar via tredje spår. Det gör återkommande Farmglittra, provar via stretchen, gör Storsmäll. Kort bit kvar till mål, det står och väger. Kolnäs Sida, Farmglittra. Grepp för Kolnäs Sida, Farmglittra närmar sig men mållinjen kommer och det blir nummer 6. Kolnäs Sida, Tina Edström. Diskvalificerad häst nummer 5, Filip med Bertil Lodin.
Hemmasegrarna avlöser varandra här idag i lopp 5, Excelbygg Skellefteås lopp. Det är segrar nummer 6, Kolnäs Ida och Tina Edström. Man vinner på kilometertiden 1.36,1. Det är Per Edström som tränar och han äger hästen tillsammans med Tina. Kjell Reidar Sele i Norge har född upp denna fyraåriga sto efter Mörtvet Järkelde. Tina, hon är framme vid vinnarcirkeln och där väntar Uffe med en segerintervju. Det gör jag absolut. Hemmaseger igen. Den här gången genom Kolnäs Ida och Tina Edström. Grattis! Tack för det! Första segern i livet om jag inte är helt fel ute. Oh, jajamän, det är det. Hur känns det? Ja, men du, det är toppen. Och du körde som ett fullblodsproffs? Nej, det skulle jag väl inte vilja säga, men det gick ju bra ändå. Från sidan såg det väldigt vackert ut. Ni tassade med andra utvändigt och så attackerade lämpligt med 300-400 meter kvar till mål. Ja. Det blev spännande till slut. Ja, det blev det. Han kom fort där, Robert. Men du kände och visste att du vann. Ja, det gjorde jag. Vi ska ta ett ord med, jag vet inte om han är tränare, Per, eller om han, jo, han är tränare och delägare. Tina måste få sola sig i glansen och så tar vi ett ord med ägaren Per. Grattis! Tack för det! Var det väntat? Ja, lite faktiskt. Den här hästen började bra i fjol. Jag såg henne i Umeå, tror det var första starten, och då hängde hon med bra på en bra tid. Ja, men hon var inte riktigt mogen förra året. Dels var hon lite tung i kroppen och hade vuxit mycket. Och sen hon har behövt mer träning helt enkelt. Hon var inte där. Hon var snabb, men hon var inte där riktigt då. Så det har inte varit något problem, utan ni har medvetet tränat på inför den här säsongen? Ja, det var lite småskavanker där, men vi fräschade till och sen har hon tränat egentligen ganska bra sen i augusti. Hur många hästar har Per och Tina som ni tränar? Just nu har vi 5 som vi tränar, eller 4 kan man säga, och en kommer in snart då. Så det finns att göra. Ni hade en bra säsong förra året, ett varmblod som heter Mogi. Hur är läget med henne? Det är jättebra. Hon var till sjuk när hon var som bäst, kan man säga, på sensommaren där. Då var hon sjuk i flera omgångar, inte allvarligt, men hosta och skit. Så att, vi ställde in det här med vinterstarter och har tränat ganska hårt nu i vinter, så att vi hoppas att hon ska komma ut snart. Grattis till det här. Tack för det. Segerdefilering här då, Kolnäs Ida och Tina Edström som har vunnit lopp 5, Excelbygg Skellefteås lopp. Prisutdelare här i loppet för Excelbygg, det var Roger Lindgren. Champions, steht auf, steht auf, steht auf, steht auf, für die Champions, für